Hej på er, hoppas allt är jättebra och välkomna tillbaka till en ny sminkvideo. Ni ser, jag tar mig sakta men säkert tillbaka. Så här, idag tänkte jag att jag skulle testa lip art. Vilket betyder att man gör någonting konstnärligt på läpparna. Och utanför läpparna. Det här var någonting som jag gjorde en del när jag bloggade för flera år sedan. Men jag har aldrig någonsin filmat eller liksom gjort en video när jag testade mig på lip art. Och det här är ju superpilligt, det kan vara supersvårt. Så att jag, min tanke är att jag ska försöka mig på 3 stycken olika lip arts idag. Vi får helt enkelt se det. Så att vi kör igång på en gång. Och den här videon är reklam i samarbete med EOS. Och jag vet att ni har full koll på vad EOS är för någonting och vad de har för produkter. Det är ju de här superpopulära kulorna med läppbalsam i alla möjliga olika dofter. Och ni vet ju att jag älskar de här vid det här laget. Men nu är det så här att EOS har släppt en ny produkt som heter Crystal, som ser ut så här. Det är typ en... Den är inte rund som den vanliga, den är mer typ så här trekantig. Eller trekantsrund kanske man ska säga. Och den andra varianten ser ut så här. De finns alltså i 2 stycken olika utföranden. Den här i doften vanilj och den här i hibiscus peach. De doftar sjukt gott bägge 2, men den som är min absolut favorit är den här som doftar vanilj. Alltså jag är en sucker för vanilj. Allt som doftar vanilj, jag tycker så mycket om det här. Och den här ska jag börja med att använda som grund under mina lip arts. Ni förstår nog var namnet kommer ifrån, Crystal. Alltså den är helt genomskinlig. De ger inga färger, de ger bara den här supernaturliga, återfuktande looken till läpparna. De här innehåller 5 stycken olika oljor, bland annat chiaolja, avokadoolja, kokosolja, men inte några mineraloljor. Och den är 100% vegansk och vaxfri. Det gör att det inte blir som en så här tjock yta på läpparna, utan de blir super återfuktande av alla de här oljorna, men den sjunker in jättesnabbt och ger då den här naturliga looken. Och jag älskar de här. Och det som är så bra är att den sjunker in snabbt och blir inte så här kladdig, fet och kletig uppe på läpparna. Så att man kan faktiskt ha sin läpppenna uppe på om man vill. Och man kan ha läppstift eller bägge delar om man vill. Så att läpparna håller sig återfuktade under produkten hela dagen. Och jättebra att sminka på. Man får en mycket finare, jämnare grund. Jag tänkte i alla fall att jag skulle börja med att försöka måla mina läppar som en citron. Och då har jag gul produkt, vit produkt, EOS Crystal på läpparna och börja med. Och så tänkte jag att jag ska börja och måla hela läpparna gula. Och det här kan ju vara så himla pilligt, och speciellt på mig, jag som har så små läppar. Vi får se hur det här går, hörni. Men det känns som att det är lite hårstrå här. Sen har jag en gul ögonskugga så jag tänkte jag ska dutta på överallt här. Gud vad svårt det är att prata när man gör det här. Ja då! Jag tänker att jag ska göra som en skärd citron, att man ser liksom de här vita... Vad säger man? Ja, det där vita köttet i citronen. Så därför målar jag först och främst en vit kant runt om här läpparna. Det svåra är ju verkligen att måla de här skarpa kanterna. Nu har vi en liten avdelning här precis på mitten. Kladda sig här nere. Får använda dem då. Jag som trodde att det här skulle vara den enkla.
Nej, nej. Alltså jag vet ju vad jag har gjort för misstag. Det är ju att jag har gjort de här avdelarna alldeles för typ runda och tjocka så att det ser ut som gula droppar på mina läppar istället. Ser det liksom ens ut som en citronskiva överhuvudtaget? Nej. På nästa nu då. Mm, det är jättegott. Den här hibiscus peach, alltså hibiscus tror jag är samma på svenska, och persika. De här säljs på apotek och just nu har jag en rabattkod till er som är Helen15, vilket ger er 15% rabatt hos apoteket Hjärtat. Och det finns en länk i min beskrivning. Grunda läpparna med lite mer balsam. Alltså det jag gillar med den här är ju att den är helt, den bara gör läpparna så himla naturligt fräscha och de ser väl så här friska ut. EOS har ju flera olika varianter, de har ju sina vanliga, traditionella som doftar supergott och är jätteåterfuktande för läpparna. Sen har de ju några ekologiska, de har även med solskyddsfaktor och de har med shimmer i. Så det finns flera olika varianter. Det här är faktiskt en av mina absoluta favoriter. Nu tänkte jag att jag ska göra en kanin på läpparna och det blir väldigt mycket runt om läpparna nu också då. Okej, okay, så jag är nervös över den här. Jag tänker mig att min mun ska liksom bli kaninens mun. Det ser ut som någon som är med i mjölkreklam. Jag duttar på lite vit ögonskugga bara för att fixera. Alltså alltid när jag filmar och kör snabbspolning så blir jag typ stressad själv när jag sminkar mig och tänker att jag måste skynda mig. Men det behöver jag inte göra. Där har vi lilla nosen. Frågan är om det här blir en väldigt stor nos nu. För jag ser att jag har väldigt nära till min näsa här. Här ska jag få plats med ögon. Och nej. Nu ska jag måla öronen i alla fall. Ett är ju lite vikt så här. Så jag tänker att det gör jag också. Okej, dags för kroppen. Alltså om ni undrar varför jag är röd om fingrarna. Ja, det syns här. Min tumme är helt röd. Det är för att allt det här sminket som jag använder nu hade jag tillsammans med mitt Halloween-smink. Och allt, det var en sån här blodflaska som hade läckt. Fake blod alltså. På allt. Så att jag hade blod överallt. Kittla så mycket, jag vill bara ta och klia mig i ansiktet. Alltså det här ser ut som en blandning av en groda och en kanin. Om man bara tänker på kaninen så är det kul, okej. Okay. Så jäkla osmart av mig att måla den här nu. När jag ska måla en till. Nu måste jag typ sminka om hela mig. Ska jag ta bort den här nu? Okej. Okay. Någonting som jag gillar väldigt mycket med det här EOS balsamet är att det är typ helt viktlöst. Alltså det är väldigt lätt, enkelt. Det känns knappt att man har den på läpparna förutom att man känner att man är väldigt återfuktad. Nu tänkte jag göra någonting som har gått lite så här viral. Alla ni har säkert sett det här spridit sig runt på olika sociala medier. Och det är sån här Space Galaxy Lips typ. Det tänkte jag testa nu. Nu behöver jag lite lila,
lite rosa, lite så här fuchsia, eller vad heter den? Lite glansig vit. Ska vara lite så här ojämnt också. Nu ska vi måla små, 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 små stjärnor. Så, det här blir bra. Nu ska jag på med lite glitter. Jag tror jag tar... silverigt glitter. Sådär! Det här är då mina Space Galaxy Lips. De här blev jag faktiskt ganska nöjd med. Det här blev jag faktiskt ganska bra. Om jag får säga det själv. Den är så skön på läpparna. Räddar den i nöden nu när jag har varit och gnuggat 4 gånger på mina läppar. Och den här hade faktiskt doften vanilla orchid. Alltså vanilj och orkidé. Inte bara vanilj. Det här är faktiskt mina favoritläppar. Jag är ju inget stort fan av att ha läppstift och massa färg på läpparna. Men jag gillar när de ser så här friska och fräscha och fuktiga och mjuka ut. Vilket de gör med EOS Crystal. Det var allt för idag. Glöm nu inte att pröva det här. Det här är ju en ny lansering i Sverige. De har precis kommit ut. Och de är helt fantastiska. Koden HELEN15 ger er 15% rabatt hos Apoteket Hjärtat. Och länk finns i beskrivningen. Tack för att du tittade idag. Hejdå.